massa. Och det är lite genrebaserat i, inom dans och hiphop och så är det mycket låtbaserat och är inom den pop. Men inom metal och hårdrock och rock överhuvudtaget så är inte alls det lika utbrett att folk bara lyssnar på singlar. Och även inom det andra faktiskt, så statistiken från Spotify och så visar det faktiskt att folk lyssnar på album. Inte alls på samma sätt som man trodde att det bara skulle vara singlar. Även om de största hitsen är singlar. Ja, jag tänkte berätta en kort liten historia. Jag surfade lite på nätet här nyligen och kom in på YouTube och kollade på intervjuer med ett band. Och där så intervjuas lydsångaren i bandet av en journalist som frågade nyfiket: ja, ni har släppt väldigt mycket singlar i USA, inte så mycket i England. Men hur är det liksom, varför gör ni på det sättet som ni gör just nu? Och liksom, hur tänker ni kring album och sådär? Då säger han att ja, alltså, vi tycker ju att albumet är det ultimata formatet för ett band eller en grupp att uttrycka sig och visa en kreativ period, liksom ett axplock. Så här, det här har vi hållit på under senaste tiden. Men sen så har vi ett skivbolag, eller vår label, de säger att så här, när kommer nästa singel? Vi vill ha fler singlar för det finns Top 40 Radio och folk säger att ja, men de unga liksom, de kommer inte att palla och lyssna på ett helt album liksom, de måste ha den här singeln som fångar deras uppmärksamhet och så att, men ja, vi kommer att göra album ändå. Det här var 1975 och bandet var Led Zeppelin, så att allting går ju lite i cykler. Och man får ju göra lite det där så här, som Merit säger, så här, hitta det där egna, alltså även med rösten och med soundet och musiken, men också så här, vad vill ni göra? Och så som, men också som Daggan säger, det är lite både och. Det finns olika strömningar i olika genres.